Ja, du är välkommen till LG Sports. Det är måndag idag och vi är i studion i Göteborg. Och ja, det är fotboll på gång faktiskt. Så att, väldigt intressant. Kommer det bli imorgon redan. Då handlar det om Örgryte ÖIS som ska ta emot Falkenbergs FF. Och som du kan se ut av skyltarna. Ja, som självklart är det träningsmatchen när vi är inne i februari månad, så att det är inga konstigt alls att men fortfarande fotboll och vi ska spela på konstgräs, så att det kommer säkert att bli jättetrevligt att titta på det här. Vi ska väl ta och lyssna lite grann på en match som spelades under förra säsongen när det gäller ÖIS. En match som spelade mot Karlstad. Ja, vi kan ju försöka dra ett sms ifrån Singapore medan vi tittar på avslutningsminuterna nu. Det är Anita och Janne som sitter i Singapore och tittar på matchen och har tagit fram kampanjen. Och vi hör ju att publiken också gärna skulle vilja ha kampanj just här. Ja, det var by web som heter. Ja, det var en kort sekvens ifrån matchen mot Karlstad och det var ju det var väl den 25:e utav totalt 26 omgångar i Superettan, nej inte Superettan utan Division 1 Södra som ÖIS naturligtvis vann, som du säkert vet. Återigen, det handlar alltså om en fotbollsmatch som spelas i morgon och den är mellan två superettanlag. Hemmalaget idag Örgryte, eller imorgon då Örgryte och Falkenberg i bortalaget. Och Falkenberg som är ett duktigt superettanlag, det vet vi, och ÖIS som är nya i den varianten, så att det ska bli väldigt intressant att se. Vi ska ta och titta på en liten intressant historia och det handlar om träningsmatcherna som har spelat hittills kommer att komma här. Och då ser vi att vi har Falkenberg, vi tittar på deras träningsmatcher så här långt. Det är Falkenberg mot Tvååker, ja 0-0. Tvååker som ligger där nere i seriesystemet, men som sagt var träningsmatch första säsongen för Falkenberg. Sen borde det ha blivit lite tuffare motstånd när man mötte Halmia. Halmia är intressant eftersom Halmia faktiskt steg upp efter förra säsongens jättebra fotbollsspel och ska nu spela i Division 1. Halmia som har gamla anor, precis som ÖIS har det. Så att Halmia där, Falkenberg Halmia 4-1. Och sen har vi tuff motstånd naturligtvis. Landskrona Boys som mötte Falkenberg och då var det Landskrona som vann den matchen med 4-2. Så att då blir det tuff motstånd. Ja, tittar vi på Örgryte då så ser vi att man, ja det är lite tuffare motstånd vad vi kan se. Direkt i första matchen där, Häcken. Som naturligtvis topplag i allsvenska serien där. Så att, ja, bra spelat. 1-1. Återigen, det är träningsmatchen det handlar om. Så att, tål att tänkas på. Och sen har vi Örgryte i Utsikten. En, ja, för Göteborgsförhållande då. Division 1 som det var väldigt mycket. Örgryte Utsiktens BK 3-1. Jag kommer mycket väl ihåg den matchen som spelades i vad heter det där ute? Där Utsikten har sitt hemmaarena i Göteborg. Ja, det var ju en kokande gryta. Jag glömmer aldrig den matchen som spelades där ute. Det var ju en underbar tillställning. Tajt var det och härlig upplevelse. Och då var det varmt och gott och du visste hur härligt väder det var. Då. Så att, ja, det var ju fotbollen när det var som bäst. Utsikten hade ju hemmamatchen, det slogs väl rekord om man inte minns fel för Utsikten där, så att ja, intressant att vara med i fotboll. Men som sagt, det handlar om träningsmatchen nu och då vann Örgryte ur Utsikten med 3-1.
Och sen har vi en hyfsad skalp där när Gais tog emot Örgryte, var väl på Valhalla om jag inte minns fel, i förra träningsmatchen där. 0-1 blev det vid det tillfället, så att bra jobbat där utav Örgryte. Så att ja, man har haft ett hyfsat motstånd i träningsmatcherna så här långt. Vi ska väl ta och avsluta med att titta på och prata om träningsmatchen imorgon. Den börjar alltså 19.00. Hoppas vi att det är allt för kallt. Det kan ju bli ganska så jobbigt. Det är alltså februari månad och den 19 februari. Så att det ska bli intressant. Vi i och för sig håller till i Göteborg, så kanske det inte är så vintrigt som det kan vara på vissa platser i Sverige vid den här tidpunkten. Och LG Sports är ju van med kyla eftersom vi håller på och sänder division 1 och kval uppåt så att säga i division 1-hockeyn. Det är full fart där, men då passar det bra i med tisdagen. Men som sagt, nu handlar det om ÖIS och ja, vi ska väl ta och titta på en intressant bild också. Det är ju den här bilden som du kan se, och det är ju fansen som firar att man kom till Superettan. Och ja, det var en härlig tillställning på Gamla Ullevi som LG Sports sände den där matchen. Så att, ja, återigen, väldigt kul att vara med om när ÖIS spelar sin fotboll. Du är välkommen imorgon när LG Sports live sänder matchen. Sändningen kommer att starta 18.00, matchen 19.00. Du är alltså välkommen till LG Sports och ÖIS och naturligtvis Falkenbergs FF. Vi syns imorgon. Ha det bra. Hej då.